Tycker du att man bör förbjuda demonstrationer som kan kränka någon person eller grupp i Sverige? Nej, alltså demonstrationer är ju en demokratisk rättighet. Man ska få demonstrera. Men samma sak som att man får inte, det är olagligt att göra hets mot folkgrupp, så får man ju tänka sig på vad man säger och hur man beter sig i de demonstrationerna. Gud nej! Gud nej, yttrandefrihet frihet är ju en av de viktigaste rättigheterna som finns. Det låter väl lite dumt bara för att någon kränktes. Men det måste också tas lite hänsyn i demonstrationen själv. Den personen som kan kränkas, det är inte bara att kränka för kränkandes skull. Det finns krafter och röster i samhället som vill att det ska förbjudas, att man inte ska få kunna kränka någon person eller grupp i samhället. Visst, det kommer alltid finnas några krafter i samhället som är emot yttrandefrihet. Det är bara en del av yttrandefrihet att kunna vara emot yttrandefrihet. Jag tycker den är svår. Kort sagt nej egentligen. Men sen tycker jag hets mot folkgrupp är också dåligt. Och då är ju frågan, är demonstrationen hets mot folkgrupp, så kanske man ska stoppa demonstrationen. Men om den inte är det, om man bedömer att det är okej, så nej. Man får ju tycka och tänka vad man vill. Och så länge det sköts snyggt och inte förstör för andra. Så länge det bara visar sin åsikt, så är det inga problem. Gillar du Sverigebildens reportage? Stöd mitt arbete genom att köpa Sverigebildens kaffe på Patriotkompaniet. Varje köp bidrar till mitt journalistiska arbete. Länk finns i beskrivningen. Sen tycker jag att demonstrationer med ett politiskt syfte kan vara provocerande i olika grader. Men man ska kunna göra det. Inskränka yttrandefriheten, att man de vill att, det, att kränka något ska vara brottsligt i Sverige. Vad tänker du om sådana tankar? Nej, jag tycker att man ska kunna ha sin åsikt. Man ska kunna stå för vad man tycker. Man ska hålla sig till lagen. Man ska inte kasta sten. Men alla människor måste ha sin åsikt. Alla människor ska kunna stå för vad de tycker. Men polisen är polisen. Polisen har sin makt. Det är de som bestämmer. Och det ska vi förhålla oss till om vi ska bo och leva i Sverige. Kränkt vet jag inte, men man kan väl ha sin åsikt tillbaka. Man behöver inte bara kränka någon annan, så att säga, tycker jag. Men du tycker inte det ska vara olagligt alltså? Nej, det finns alltid vissa gränser tycker jag. Men vart de gränserna är, det är lite svårt att sätta, va? För alla egentligen. Men man får ju tänka det lite personligt, att man får försöka hitta sig en balans någonstans däremellan. Att man inte använder våld på någon annan. Förbjudet att kränka någon, det ska vara liksom straffbart. Vad tänker du om sådana tankar? Nej, det låter lite. Det beror på var gränserna går. Det är bara det. Idag är det inte olagligt att kränka någon. Nej, inte olagligt. Det vet jag inte om jag vill säga. Men det är inte det idag. Nej, det är inte. Okej. Okay. Men var ska gränserna då? Jag har ingen domare, så kan jag inte säga det. Nej. Det är exakt det juridiska, men nej. Så ser det ut i alla fall. Ja, okej. Okay. Men du vill inte ha något förbud i alla fall? Nej, jag vill att ändå ska finnas någon typ av straffskala här om det skulle överskridas. Att man får en tillrättavisning, eller kanske om man har betett sig ändå sämre, så finns det hårdare straff för det. Det är väl olagligt att kränka? Det finns väl en... Nej? Du blandar ihop att kränka med någon och hets mot folket, det är inte samma sak. Nej, det gör jag inte. Stämmer det verkligen? Kanske det gör. Ja, nej, jag tycker inte det är så olagligt. Efter de här kravallerna och upploppen under påsken. Ja. Och då finns de som säger att man ska begränsa möjligheten att demonstrera och yttra sig. Man vill strypa yttrandefriheten. Vad tänker du om de här tankarna?
Nej, alltså, man ska inte strypa yttrandefriheten. Det är vår demokratiska rätt. Alla ska få säga och tycka vad man vill. Men så som tidigare, att man får göra det inom lagens ramar. Jag menar, det finns ju den här, man får inte uttrycka sig allt för grovt, för då hetsar man. Jag menar, om man framförallt då, som i det här fallet med Koranen. Vissa tar ju väldigt illa vid sig. Och då är det ju en hårfin regel där. Liksom. Jag hörde en intervju där med en polis. Alltså, när de kommer till en plats och sen så är det då en föräldrar med sina 10-12-åriga barn som står och kastar sten på dem. Jag menar, ska de liksom ta barnen, eller ska de ge sig på mamman, eller hur ska de agera? Så jag förstår ju deras dilemma. Men då tycker jag också att jag menar, det är lagligt att hålla en demonstration, och det är lagligt att faktiskt bränna en bok i Sverige. Det är lagligt. Och sen vilken bok det är, det är ju en sak. Men att jag hörde då som Åkesson sa liksom, att bränna polisbilar, det är inte lagligt. Jag menar, är man i Sverige så ska vi följa Sveriges lagar. Och då, ja, vi har ju lagarna till vi ska följa dem. Liksom. Du nämnde precis att mammor med sina ganska unga barn, 10-12 års åldern ungefär, har även deltagit just i själva stenkastningen. Är det något som förvånar dig? Är du chockad att sådant händer i Sverige? Absolut, absolut. Jag menar, jag ser inte att min mamma någonsin skulle kasta en sten emot polisen. Det är ju chockande att man agerar på det sättet. Jag menar, polisen är här för samhällets bästa. Och sen att någon liksom ger sig på dem. De har väl inte gjort något fel. Det är inte deras fel att någon annan beter sig. Varför ger man sig på polisen? Det är idioti. Vad säger du så fan om föräldraskapet när man agerar på det viset och med sig sina ganska unga barn? I farlig miljö med stenkastning mot polis. Nej, men alltså, skulle min mamma ha gjort det så skulle de ha burat in henne och jag skulle få gå till SOS. Jag skulle blivit placerad antagligen, för min mamma inte är en lämplig mamma. Jag menar, det är ju så en svensk lag är. Så att om vi följer våra lagar så kommer allt bli bra liksom.